Åh, jävlar, vad händer här? Släpp henne! Polis! Det rör sig om misstänkt prostitution. You don't want to talk to the police? How about you? Det är en död person i lägenheten. Ah! Vet ni vad som låg bakom? Och vad vi förstår så har de bedrivit bordellverksamhet där sedan EU-mötet. Det måste ha varit fruktansvärt, det ni tre råkade ut för. Vi var inte tre man, vi var fyra. Om det här stämmer så förändrar det hela historien om vad som hände under kravallerna. Robert! Han ljuger, alla ljuger. Ni vill ju inte att folk ska prata. Att vara lojal är att hålla tyst. Du tror att du är osårbar för att mamma är chef. Man vill ju vara en lag. Det vill väl jag också, men inte till vilket pris som helst.